Del 1 då, en kort anamnes och bedömning av patienten. Upplägget är då att man är narkosläkare på ett mindre sjukhus. Jouren på barnsidan är ST-pediatrik första året. Och du blir som narkosläkare larmad till barnbordet på förlossningsavdelningen. Och det enda du vet är att det är ett livlöst barn. Och då kan det vara av värde när man kliver in i salen att få två meningars sjukhistoria för att kunna avgöra okej, vad är det jag har att göra med. Även om sen själva det praktiska i NeoHLR ju är väldigt likt oavsett. Och det är en stor fördel tycker jag när vi... Jag har varit med i en del olika simulatorövningar både på vuxna och på barn. Och fördelen för oss som neonatologer är ju att situationen är ju jättelik hela tiden. Det är ett nyfött barn, det kan vara olika stort. Det ligger på ett barnbord, vi har alla våra saker inom räckhåll. Så att det gör att våra de här simulatorövningarna blir väldigt igenkänningsbara och verklighetstrogna. Och det är också så att vår verklighet är ju att barnen kan vara jättesjuka men situationen är väldigt... grundupplägget är densamma. Men anamnesen, en kort historia kan vara... viktig. Till exempel är historien, jag kommer in, okej, vad är det för barn? Om man då får veta att mamman har känt inga fosterrörelser 3 timmar hemma, har nu kommit in, vi kollar med CTG, vi får ingen hjärtfrekvens. Och vi larmsnittade barnet och här ligger det. Då har man en situation jämfört med, vi hade bra CTG-kurva för 5 minuter sedan och vi snittade på grund av uttröttad mor, men nu har vi ett jättedåligt barn. Och då kan man förvänta sig i den första situationen, det kan vara en intrauterin fosterdöd. Och där kanske man ändå måste göra alla momenten för att få en bild av det, men det kan också vara bra att ha i bakhuvudet att okej, det är 2 timmar utan att vi vet att det finns hjärtfrekvens. Vi sätter på EKG-elektrod när vi har en asystoli. Visst, vi gör momenten, men det känns inte så bra. Det kan vara bra att ha med sig. Om man vet att barnet för 5 minuter sedan, eller 10 eller så hade vi ett fint CTG. Och så kom barnet ut och livlöst. Ja, men då är det ändras så är det ett barn som kommer att svara ganska snabbt på våra korta åtgärder. Eller så är det något annat som gör att barnet faktiskt mådde bra intrauterint. Men sen när den måste andas själv så blir den plötsligt jättedålig. Så att, och där är det vanligaste att barnet faktiskt svarar snabbt på insatta åtgärder. Men den tycker jag är en jätte... Just på de här... oväntat livlösa barnen att få veta okej, inkom från gatan eller har legat här 2 dygn varit lite tachykard men annars mått bra. Jätteviktigt att veta. Och det kan också vara bra att veta om mamman har 3 dygns vattenavgång, feber under förlossningen men inte fått antibiotika och är positiv för GBS urin. Och så kommer ut ett barn som är insmetat i mekonium och är livlöst, ja men då kanske det är ett barn som är svårt septiskt sjuk. Och där är ju riskfaktorerna för sepsis är ju långvarig vattenavgång, feber hos mamman under förlossningen, känd chorioamnionit och man vet att mamman har GBS-bärarskap under graviditeten. Och vad det gäller omhändertagande och infektioner så kan barnen födas väldigt svårt sjuka. Annars är ju själva akutomhändertagandet är ju samma, men då vet man. Då har man ändå en känsla av, okej, det kanske är ett septiskt barn jag har att göra med. Det kanske inte är huvudsak i första hand en ren asfyxi. Så det kan vara jättebra. Sen däremot så är det om barnet insmötet i mekonium så är det viktigt att tänka på att om man får en rapport tjockt mekonium för ett fostervatten så är ju inte mekonium i fostervattnet lika med mekoniumaspiration. Och det är också jätteviktigt att tänka på. Mekonium i fostervattnet säger till mig att det här är ett barn som är svårt stressat. Alltså någon annan, normalt sett bajsar man inte innan man har kommit ut. Men om man har ett stresspåslag av en eller annan anledning så kan man ha en avföringsavgång. Det gäller framförallt fullgångna barn. Prematurfödda barn har ju väldigt sällan mekoniumavgång innan de föds. Men ett fullgånget barn med mekoniumavgång, okej, det är ett barn som är stressat. Men det är ungefär 10% av alla barn som föds som har mekoniumfärgat fostervatten. Och de allra flesta av dem har ju inte aspirerat. Och med mekoniumaspiration så var det ju tidigare så att man sa att okej, barnet föds insmetat i mekonium, börja inte ventilera utan suger rent i munnen och hjärna ner i trakea också innan. Och så sa man också, det fanns ju teorier om att när huvudet har kommit ut så ska man suga rent i munnen innan barnet kommer ut och tar sitt första andetag. Och det har man helt gått ifrån nu. Och det baseras på att man
den stora flertalet av de som får meconium-aspiration, de är stressade intrauterint, de bajsar intrauterint, men de tar också ett riktigt andetag intrauterint. Så att då drar de ner meconium i luftvägarna innan de föds, de allra flesta. Så det är väldigt ovanligt att man föds, inte har aspirerat och sen ska aspirera efter förlossningen. Så att även om man har en meconium-aspiration så är det ganska sällan man kan liksom hindra den genom att suga aggressivt efter förlossningen. Det man ska suga är om det sitter ett hinder i luftvägarna. Och har man mycket meconium i munnen så är det ju, då är det bra att torka av och suga rent i munnen. Sugarna i trakea gör vi i princip aldrig nu, om det inte är så att man ska intubera och se att det ligger en massa meconium just i vägen. Så att annars är det tar mer tid än man vinner på det. Men framförallt så är ju budskapet att barn som har meconiumavgång och är påverkade behöver inte alls ha en meconiumaspiration. Utan de kan ju ha en sepsis och vara stressade och ha bajsat. Däremot så är det enstaka fall som har en meconiumaspiration och de är ofta ganska svårt sjuka. Och de får ju, dels får de ju en kemisk pneumonit, så de kommer behöva antibiotika. Meconiumet i luftvägarna kan påverka surfaktantproduktionen och destruera det surfaktant som finns. Så ofta behöver de också få en dos surfaktant, precis som prematurfödda med IRDS. Och de kan ibland behöva en eller två doser surfaktant. Och ibland så har de svårt att vidga upp sina lungkärl och kan fastna i en pulmonell hypertension och kan behöva NO och ECMO-behandling och så vidare. Så det är en väldigt svår grupp. Men anamnesen är meconiumfärt fostervatten, okej, ett stressat barn, men behöver inte alls vara en meconiumaspiration. Det får man ju se längre fram. En annan grej som kan hända är ju att man på larmet på väg dit, eller man vet att mamman är på väg att föda, att det är en mamma med vasa previa eller placenta previa, alltså att placenta eller ett blodkärl ligger för förlossningskanalen och att mamman har fått en störtblödning. Och där brukar jag göra så, där ska jag sägas, och då kan ju det barnet kan ju blöda ut nästan hela sin blodvolym. Så det barnet är hypovolemt. Och där, det ska man säga att de allra flesta som har en mammor som har en akut blödning från en placenta previa eller vasa previa, där kan mamman blöda väldigt mycket. Så det kan vara stor blödning utan att det faktiskt är barnets cirkulation som blöder ut. Så en del barn har inte blött så mycket alls. Men om man blir larmad på ett sånt snitt på grund av stor blödning hos mamman, då brukar jag ta med mig blod till förlossningssalen så att man är beredd. För det barnet kommer ju att behöva blod om det är utblött innan man kan göra någonting annat. Så att det är en jätteviktig anamnestisk del att få. Jag kommer att komma tillbaka till det lite mer under handläggningen. Den gruppen med akuta hypovolemier, som ju är precis som ett stort trauma, de kan ha normalt HB-värde om man kollar HB, de ska man skilja från barn med en känd anemi, som kan vara en kronisk anemi på grund av en fetomartinell transfusion eller en tvillingtransfusion där den ena barnet då är givare och den andra mottagare, där det ena barnet kan vara mycket anemiskt. De är ju normovolema. Så att om man har ett barn där det inte finns någon anamnes på blödning, de säger från snittet att det är inget blod, ingen förekomst av blod, men barnet är väldigt blekt och så tar man en blodgas och får ett HB på det som är jättelågt, då ska man ju inte vräka på med blod, utan de kan ju i så fall behöva blodbytas. Så att skilj på det akut blödande hypovolema barnet som kan ju behöva mycket blod från det kroniska anemiska barnet. Men vad det gäller det hypovolema barnet så brukar man säga att en transfusion ska vara 10 ml per kilo. Men här kan de behöva mycket mer. De kan ju behöva 20-30 ibland mer milliliter per kilo blod. Har man inte blod så får man ju koksalt så att de har något att cirkulera runt. Så det är med de livlösa barnen. Och där hjälper jag anamnesen, för att oftast stämmer det ju. Barn som har mått bra ganska nyligen ett tag när de kommer ut, de hämtar sig ganska snabbt. Barn som kan ha varit dåliga jättelänge kan vara jättedåliga. Men barn som skulle ha varit jättedåliga, eller som man vet har varit bra men plötsligt blir jättedåliga, där får man tänka på något annat. Men alla barn är inte livlösa. Det finns ju också de som har andningsstörningar. Och det är den vanligaste gruppen som är oväntat medtagna barn. Och där är ju de stora liksom bulken av patienter med andningsstörningar. Där hamnar man ofta i en DIF-diagnos. Är det en PAS, alltså pulmonell adaptationsstörning, eller är det en infektion? Och där är ju den klassiska PASen är ju en fullgånget barn med elektivt kejsarsnitt som inte är tillräckligt stressad. De har en andningsstörning, kan behöva andas mot CPAP,
en period, men ska ju sen bli bättre och bättre över tid. Och det är ju också så att ett elektivt kejsarsnitt på ett fullgånget barn skulle födas med en svår infektion kan ju hända, men då har man ju verkligen snittat ut den i rätt tid. Så att ofta de som infektioner har ju ofta lite signalerat antenatalt att det är någonting. Sen finns det ju andra andningsstörningar som man måste tänka på. Det finns ju kanalatresier som är ovanligt. Barn är ju obligat näsandare när de är lugna. Så att kanalatresierna är ju typiskt att de är rosa när de skriker, och sen när de inte skriker och blir lugna så blir de blå. Men jag går inte in närmare på det. De flesta andningsstörningar hämtar ju sig efter att en korttidsventilation på mask. Så det var om anamnesen, att man kan ha mycket hjälp av att bara få, man behöver ju börja jobba med barnet, men att bara få, kan någon berätta vad det är för typ av barn jag har att göra med? Okej, mamma kom från gatan, eller mamma har haft feber, eller nej, men barnet, den mådde bra alldeles för alldeles intrauterint, så varför är den så dålig nu? Okej? Okay?